We're gonna get the heck out. Ja. Älskar du att resa? Gör du det, Fredrik? Jag har aldrig haft så tråkigt hela mitt liv. Det är den bron de pratar om. Oj. Jävlar. Där fick jag en... Ja, vad akta dig. Flyger dina glasar jag har. Ingen av dem har fått klänna och ta klä. Ja. Typ i Thailand om man ger någon fuck off.